igen och välkommen till mig, Saftmajan. Idag så hade jag tänkt visa er hur man gör pizzasallad. Och det nämnde jag i den förra filmen som jag laddade upp alldeles nyss. Och jag har ett recept på pizzasallad som jag har haft ända sedan den dagen jag jobbade på en skola. Och det är jättemånga år sedan. Sen har jag väl gjort om det lite grann för att jag tycker inte riktigt om när pizzasalladen får för mycket vinäger och så. Och sen så kan man ju dra ner på sockret om man vill. Och jag vet en gång så hade jag glömt bort att ha i socker. Men den blev lika bra ändå. Så vill man så kan man utesluta socker. Men annars gör ju sockret att det blir en bra smak på pizzasalladen. Och det här receptet, det har jag använt i jättemånga år. Så det här receptet, det ska jag visa er idag. Och den blir faktiskt riktigt god. Så jag ska börja med att visa alla ingredienser och mängderna. Men först så vill jag bara visa en sak. Jag fick en fråga på äppelcidervinäger här om veckan. Som jag svarade på. En som kommenterar kommentarsfältet. Och då ska jag visa er. Det här är den äppelcidervinäger som jag gjorde förra året. Ni ser hur den ser ut. Den ser ut som en... Ja, om ni tänker att äppelcidervinäger som ni köper på affären, den är ju väldigt... Vad ska man säga? Jag vet inte, jag säger genomskinlig, men den är ju väldigt, ser ju väldigt svag ut. Den får som en annan färg. Den här, det är det sista som är kvar, som jag gjorde förra hösten. Det här är det enda som är kvar nu och det är precis den mängd som ska vara i dagens recept. Men, då nämnde jag det här i den förra videon. Att den här flaskan, den gjorde jag tidigt i somras. Och om ni jämför de här två så ser ni att den här är lite svagare. Det är för att den här är filtrerad några gånger. Och den här gjorde jag i ordning tidigt i somras. Den har stått ända tills nu. För ett par dagar sedan så hällde jag faktiskt upp den på flaska. Tog bort. Då var ju en, då hade jag använt en av mina vinägermödrar. Och då tog jag ju bara reda på den. Och la tillbaka den i burken i kylskåpet igen. De ligger ju i en burk i kylskåp med lite ättika. Och om ni tittar närmare här så ser ni. Ni ser här så är det som att det är grumligt på botten. Det finns ju ofiltrerad äppelcidervinäger också som man kan köpa på affären. Jag har själv aldrig sett det, men det ska ju sjunka undan och fara ner så här. Det här grumliga är lite granna som en ättikmoder. Och det gör absolut ingenting att man har den när man använder den. Det finns inget farligt med det här utan det blir så här när man har gjort egen. Så ni som har tittat på mina äppelcidervinägerfilmer, tänk att då vet ni att det är inget fel att filtrera upp den. När det har gått ett visst antal veckor, en typ 7-8 veckor. Då kan ni filtrera upp den och ta bort den som har blivit en ättikmoder. Och sedan så ställer ni bara in den i kylskåpen. Jag har ju den här i kylskåpen när jag ska använda den. I princip så kan ni kan vända på flaskan så här upp och ner. För ni ser om jag håller den så här så ser ni att det är lite grumligare här. Men det gör ingenting. Det här kommer sjunka till botten igen. Det tunga. Och då vill man när man ska använda den. Om nu vi säger att jag skulle använda den här idag. Då hade jag bara hällt lite grann genom ett kaffefilter. Men det är inte nödvändigt. För det är inget fel på det här som är i botten. Men man kanske inte vill ha sådana grumlig vinäger. Och då får man bara hälla genom ett kaffefilter. Det gör jag ibland. Men det här är alltså den som har fått stå nu i kylskåpen. Och det är bara att använda den. Den kommer att sjunka undan mer och mer. Och kanske i oktober, november någon gång. Då kommer jag att filtrera upp den igen. Antingen genom en sån här... till gardin som ni har sett förut att jag brukar använda. Eller genom ett kaffefilter. Till gardinerna är ju bra. Och vill man... De som gör sånt här i... Jag tror att det är Frankrike. De har en... Jag tror att de kallas vinägerkrukor. Och de har en tappkran en bit upp på krukan. Om vi säger att det här vore en kruka. Då sitter kranen här. Så då tappar man ur... vinägen här uppe och det grumliga är i botten, då får man aldrig med det. Så skulle man tycka det är roligt att hålla på med sånt här, då kan man absolut införskaffa en sån kruka. Men jag tycker att det funkar lika bra som jag visar mina filmer, att man har en glasburk bara.
Men det var den här flaskan jag ville visa er idag. Så ser ni hur den ser ut. Men då ska jag börja visa er hur man gör pizzasallad. Pizzasallad består ju av olja och vinäger. Och det finns de som använder vitvinsvinäger. Men eftersom jag gör min egen äppelcidervinäger så använder jag den. Och så är det socker och salt och så svartpeppar. Och då har jag grovmalen. På jobbet använder jag också grovmalen. Och på jobbet använder jag även salladskrydda. Och det blir också jättegott. Så att, har ni salladskrydda hemma, absolut använd den. Sen är det så att jag tycker att det är lite oekonomiskt att köpa ett vitkålshuvud för att skära bort hela stocken. Ni vet, det kallas ju stocken, det som är i den här, ja, i mitten. Och man får skära bort ganska mycket tycker jag. Så därför så brukar jag faktiskt kosta på mig att köpa den här rivna vitkålen och morötterna. Det här är ju Icas. Och den har inte så lång hållbarhet. Det heter ju, jag tror att den är kravmärkt den här. Jag tror den går på 20 kronor eller någonting. Det här är 275 gram. Ni ser vad mycket. Och då kan ni göra på 275 gram. Ni kan även göra på typ 300-400 gram. Därför att det sjunker ju ner det här. Så att lagen som man kokar ser ju lite ut. Men det blir liksom alldeles lagom till en sån här påse. Ibland så brukar jag göra hälften kolslå och hälften pizzasallad när jag gör. Och då brukar jag dra ner lite grann på det här vinägerreceptet. Men det behöver man inte göra. Utan riv lite morötter, hej lite purjolök. Ibland har jag purjolök i. Och så riv en vitkål. Och då kom det till att bli jättebra. Och har ni ett vitkålshuvud och morötter så riv själv. Det händer ju att jag gör det, ja. Men när jag har tänkt att göra kolslov och pizzasallad. Då brukar jag se till att jag har den här rivna hemma. Det finns ju på de flesta affärer. Och då består den här pizzalagen, jag säger pizzalag, den består av 1 deciliter olja och 0,75, alltså nästan 1 deciliter vinäger. Men jag brukar ta lite mindre, det här är lite mindre, för jag tycker att den blir för vinägerstark annars. Så ni kan ju ta 0,70 då eller 0,65. Och sen är det 1/2 deciliter strösocker. Och som jag sa i början så har jag glömt det ibland. Men det händer ingenting. Men ta 1/2 deciliter strösocker. Och 1 tesked salt. Och så blandar ni bara det i grytan. Tillsammans med, om ni nu har salladskrydda då. Och så svartpeppar. Och då sedan när jag har kokat upp och slår ni uppe på den här. Då brukar jag hälla på mer svartpeppar. Om man vill då. Men annars så blandar man allting. Och så kokar man upp den här. På spisen. Och det är så att många säger att man ska slaka vitkålen. Slaka betyder ju, som säkert många av er vet, att man kokar den så att den blir lite mjukare. Men, och så gör de en kall lag, därför att den här pizzalagen går att göra kall också. Men jag gör den på spisen och slår den varm uppe på. Därför att då behöver man aldrig slaka råkosten, utan då slår man, då blir lagen varm istället. Så att det kom till att bli jättebra. Och då kan man börja med oljan. Och det är ju som sagt 1 deciliter olja har ni här. Slår ni ner den i grytan, sådär. Och så sedan så har ni då vinäger. Så. Och det kommer ju att skikta sig, det blir ju som en sån här, det är som att det delar sig. Sen så slår ni på strösockret. Så. Och så sedan så är det lite salt. Och jag har inte tagit 1 tesked, jag har tagit mindre. Så. Och så slår vi på lite svartpeppar då. Har jag ingen. Det blir, man får här peppra på så här då. Man vill ju inte ha den för jättestark heller, men ändå. Och sedan så ska det vara ungefär 1 deciliter vatten. Och det brukar jag faktiskt ta. Då tar ni vad det är för kranen här. Så där, 1 deciliter vatten då. Så det är lika mycket vatten som olja. Sen så ställer ni det här på spisen. Och låter koka upp. Så. Då kan vi vända kameran så ni ser grytan där kanske. Och så slår ni på plattan, det har ni, kan ni ju göra innan då. Sen låter ni bara det här koka upp. Sen när det kokar så slår man det varmt uppe på råkosten då. Så nu får det koka upp här. Ja, nu
är det så här att det behöver inte koka efter att det börjar koka, utan när det kokar upp så tar ni den från plattan. Då stänger bara plattan och drar den på sidan direkt. När jag gör på jobbet, då gör jag ju på 1 liter olja, 1 liter vatten, ungefär 6 deciliter vinäger och så socker och salt och så va. Men man gör ju en lite mindre mängd. Och sen så kommer jag märka att det blir en lite rundare smak av den vinäger ni gör själv. Jag tycker att den man köper har lite skarp smak. Men det kan man ju lite grann reglera själv. Det beror ju på vad man gör på för äpplen. Jag svarade det också i kommentarsfältet till den här personen som undrade. För att den äppelcidervinägen har jag märkt, den får ju en liten... Den blir olika beroende på vilka äpplen man använder. Men, och jag vet ju inte vilken äppelsort som grannen har, som jag plockar hos. Men att... äppelcidervinägen blir lika bra ändå. Så att jag vill tipsa er om att gå in och titta på mina filmer om äppelcidervinäger som jag la ut i höstas. Det är som i 3 filmer. Ja, nu kokar det här, så då stänger vi bara plattan och tar den från sidan. Ställ på diskbänken bara. Så ska jag vrida kameran lite snyggt och fint sådär. Så. Då är det så här att det enda man gör då, det är att man slår det här uppe på. Nu kommer du att se att det ser som gulbrunt ut. Jag vet inte om ni kan se, men om ni tittar när jag häller på råkosten då, då ser ni när jag häller på så här. Så ser ni att den får som en, sådär. Och då, nu har jag tagit fram en sked så ni kan peta ur kryddorna då. Salladskrydda om ni har det, det blir jättegott. Och då blir den lite grön prickig. Sådär, och då brukar jag ta vispen och veva runt liksom i det här. Men det här är någonting som jag tycker om, och då får den gärna, om ni ska äta pizzasallad till middag en lördag säger vi. Då kan ni göra den på förmiddagen, på morgon nästan, när ni känner att ni orkar. Därför att den blir bara god, den blir ju god när den står. Och man kallar ju den lite grann också för veckosallad. Där man kan ju ha paprika i, det har ju pizzerierna ofta. Man kan ha, jag brukar ha purjolök ibland på jobbet. Man kan ha lite olika, det beror på vad man gillar. Men den håller ju väldigt länge för det är ju vinäger. Och det är ju konserverande också så att därför så håller den här, om jag har gjort den nu, den håller ju säkert, man brukar säga en vecka. Den blir faktiskt bara godare. Och nu ser jag att Ica de river lite grövre morotsstrimlor så att den blir bara god när den får stå. Så. Ja, ni kan röra runt lite grann i det här så. Ja, ni kan fortsätta röra runt lite i det här. Mosa med vispen. Ni behöver inte ha något annat utan mosa runt med vispen lite grann. Och som sagt, sen kan ni ju smaka av om ni vill ha mer svartpeppar eller någonting. Men svartpeppar och salladskryddor tycker jag är godast. Det är väl liksom de kryddorna som är det man använder. Då blir det så här när det blir färdigt så här. Och då är det bara, och ni ser ju att det vätskar sig. Och då drar ni bara gladpack. Jag ska lyfta över det här i en... rostfri form. Jag gjorde en glasform för att ni skulle få se. Pizzasalladsdressingen bestod alltså av 1 deciliter olja, 1 deciliter vatten, 0,75 deciliter vinäger. Men ni kan dra ner och ta lite mindre, 0,70 kanske. Och 0,75 deciliter, det är ju 3 fjärdedelar, men då kan ni ta lite mindre. Och så 0,5 deciliter strösocker, 1 tesked salt och svartpeppar. Och det kryddor ni gillar då. Och det här rekommenderar jag er att göra för att det är faktiskt jätteroligt och att få göra det på sin egen vinäger. Ni kommer ju att se, märka skillnad. Därför att en äppelcidervinäger som man gör själv, den blir helt annorlunda än den man köper. Det är inget fel att gå och köpa den heller, men jag tycker att när man kan göra det själv är ju roligt. Och sedan så har jag ett annat tips till er. Gå gärna in och kika på nyponsoppa-filmen som jag också la ut i höstas. Därför att nyporna är ju mogen nu och jag tycker att ni ska gå in och prova det receptet. Därför att jag har fått mycket kommentarer och många som tycker att det var ett jättebra recept. Och jag, i den filmen har jag förklarat väldigt noggrant hur man gör. Så att det tycker jag också ni ska gå in och kika på mina höstfilmer helt enkelt. Längre fram så kommer jag att visa... jag tror att nästa film jag ska lägga upp, det kommer att bli romtoff. Och jag är jättedålig på uttalande. Jag säger romtoff. Och det receptet ska jag visa. Och då
ska jag få köpa plommon av en arbetskamrat. Och så ska jag se till att jag har lite andra. Jag ska, tror jag, köpa körsbär på affären då. Och så lite andra grejer. Man kan ha i några bär. Jag har ju frysen och inte blåbär och sådana bär funkar så bra. Men hjorton funkar. Hallon funkar till viss del. Jag har körsbär, bigarråer, päron i bitar och plommon och så. Så den filmen kommer jag att lägga ut nästa vecka. Men jag hoppas att ni inte tyckte det här var svårt, för det här är ju liksom superenkelt. Och hoppas att ni vill göra det här. Ni kommer att tycka att det är lika gott som jag, det är jag helt övertygad om. Då får jag tacka så mycket för att ni har tittat idag. Tack och hej då!